Alltså, hatar inte över ett kokosnöt det där. När man går inte ut, man vill vagga väta. Gamla folk och skäres skit. Är det något jag saknar mig? Jag har sett många här genom livet. Snart av det skriver. Det är med ett transfer. Är det något jag saknar? Jag har sett många här genom livet.